Sara plockar blåbär. Jag också plockar blåbär. Sen plockar också blåbär. Jag också plockar blåbär idag. Ta bort skräp. Det är samma som att ta bort ogräs. Ja, precis. Socker. Syltsocker. Socker. Socker. Sylt. Duk. Många plockade blåbär. Vi kokade sylt. Det här är fashionable. Ja. Ja. Och Oliverna i fashionable gjorde och pulukka, blåbär, pulukka potatis också och pulukka äpple också och koka blåbär som marmalad och koka äpple som äpplemos och plocka potatis och lite laga mat och annat saker. Mm. Det är perfekt, bra. Ja, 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 ja. Koka tomater. Potatis.